Här är vi tillbaka igen i Springdale. Vad är det? Över Stockholmsten, tror jag spelet heter. Bra att jag inte ens har koll på det. Sen sist så har ingenting mer hänt än att jag har ringt för upphämtning genom att klicka på kartan, välja återvänd hem. För att jag hade ingenting mer att göra där ute där jag var. Så jag tänkte att jag nu... Jag samlade på mig ganska mycket pengar. Så tänkte jag skulle kika lite grann på saker att köpa om jag kan hitta något kul. Och sen återgå till uppdrag och vad man nu kan tänka sig hitta där. Jag vet inte hur mycket det är kvar egentligen. Jag har ingen känsla för hur långt det här spelet är, så det får vi se lite grann. Men nu ska vi se här. Jag har ju en annan häst än sist jag testade de här sakerna. Jag sa den så exakt likadan ut. Svart sadel vill jag ha. Okej, så det var inte så mycket roliga sadlar. Fast de här är ju lite roligare. Röd kan vi ta. Brun, den ser också lite röd ut. Nu var jag lite dum att jag drog upp persiennen bakom mig innan jag började med det här. Och jag har ett fönster precis bakom mig med solljus i typ hela tiden. Så man ser ju inte så himla mycket. Det ser ju grönt ut, det var inget snyggt. Där, svart. Perfekt. Byt utrustning. Då vill jag ha min svarta sadel. Och vad vill jag ha för... Den röda kan vi ta, det var snyggt på den här. Så. Nice. Då kan vi passa på att köpa lite kläder också. Visst, jag mellanslag. Jag är så van vid att klicka på hästen för att komma upp på den. Så... Visst var det här borta man skulle gå då? Jag blev lite såhär, vad är det här för någonting där nere egentligen? Är det XP? Glöm bort det. Visst ja, mellanslag får hoppa av. Glömmer hela tiden. Nu var det ett tag sedan jag spelade in det senaste avsnittet. Jag brukar ju spela in i batcher, som många av er vet. Den köper vi. Så jag kommer inte ihåg någonting från det här egentligen. Ja, det kan jag väl ta. Nej. Okej, det var inte så mycket mer kul. Vad finns det här då? Kan jag rida på den? Nej. Okej, det var inget kul. Det var exakt likadana. Ah, ja. Vi kollar här. Vänta, byxor! Vi kollar inte på byxor, va? Det är typ jeans. Det är jeans. Vi kollar väl på hur det här funkar då. Skorna ser ju typ exakt likadana ut. Det kanske är typ rutor lite grann från där. Vi tar dem, då blir snyggare. Och så tar vi väl dem. Den tror jag vi tar och hjälmarna blev ingenting. Så. Det är väl lite fräschare nu i alla fall. Det är väl trevligt. Ska vi gå och snacka då med... Kristina heter hon, va? Och se vad det är för någonting hon har för oss. Nu när jag tänker efter så ligger alla gläntor som du hittade faktiskt på Lord Remingtons egendom. Jag tycker att du ska rida över och be om hans tillstånd innan vi sätter hästarna där. Jag är säker på att han kommer att säga att det är okej, men vi borde fråga först. Ja, det låter ju ganska rimligt att man frågar innan man släpper ut en häst på någon annan människas egendom. Då ska vi alltså upp där till den här, där stora godset igen. Där har vi inte varit på ett litet tag. Vill jag gå in i den här frågan. Söm. Söm är en spik som man sätter fast hästskorna med. Och en häst ska skos eller verkas. Verka är då man tar hand om hovarna på den. Var sjätte till åttonde vecka. Det beror på lite grann på häst till häst. Vissa kan man ha mer sällan på. Vissa behövs gå mycket oftare. Det beror på lite grann vilken typ av hovar hästen har. Vi ser här. Vi springer förbi den där virriga virrhönan. Vi går åt det här hållet och ser hur vi hamnar. Oj! Jag vill inte köra banhoppningen igen. Men jag vill ta frågan där. Vad brukar bli släppare den blir några minuter? Sadeljorden. Absolut. För då drar hästen in magen lite grann när den slappnar av. Det är inte så att sadeljorden blir slappare. Det är mer att hästen vänjer sig lite mer vid att ha någonting om magen. Och slappnar av lite grann. Nej, måste man ha broddar på vintern. Broddar har man ju i skorna för att hästen ska få bättre grepp på snö och is.
Jag brukar brodda på vintern för att jag är sån här som halkar och slår ihjäl mig annars. Så broddar är alltid bra att ha. Tycker jag i alla fall. Nu ska vi se, kan man... Är det här? Nej, dit ska vi inte. Stopp. Stopp för 17. Dit går vi. Här fortsätter vi, men vi kanske ska ta den frågan också. Oj! Bandet på framfötterna för att skydda dem mot skador från bakfötterna. Ja, frambensskydd är ju inte rätt här, men det är uppenbarligen det enda som funkar. Jag tror det stod ett boot till hästens bästa vän på vintern och... Ja, kanske. Så då ska vi över här i alla fall. Remington Farm. Och här uppe... Ja, vet inte riktigt. Ska vi se vad man kan tänkas hitta här. Där borta har vi snubben vi ska snacka med. Han ser ut som en typisk godsherre också. Åh! Oh. Jag ser att du är från ridklubben Unicorn, eller hur? Ja, kan jag hjälpa dig med något? Jag förstår att du vill låta dina hästar beta omkring på min egendom. Ja, jag kan inte se några skäl till varför de inte kunde det. Men jag ger dig mitt tillstånd på ett villkor och endast ett, okej? Okay? Hopp, vad kan det vara då? Vad var jag? Ja, jaha, som jag sa. Du kan ha dina hästar... Här på min egendom, på ett villkor. Du förstår, jag såg att det låg lite skräp och skräpa där borta ute med skogsbanan. Kan du gå dit och plocka upp det så att inga djur fastnar eller skadas? Vad sägs? Har vi en överenskommelse? Ja, mycket bra, mycket bra. Kom tillbaks till mig när du är klar. Ja. Hopp. Då ska vi gå och leta skräp. Ska vi tillbaka? Oj, vad långt bort det var. Okej. Men jag undrar om det inte finns någonting här nere. Vi har någon sån här minne av någon hoppbana. Precis. Här är Springdale-arenan. Och då man går in i den där... Tror jag att man kan bygga en bana. Så man börjar där ute tror jag. Dryadshinder, Pegasushinder. Seashoreshinder. Vi sätter väl en sån där då. Och sen så kan vi sätta ett... Vänd hinderdemonstrationsknappen. Vi är så... Där då. Ska vi se här. Så vi börjar med en liten kombination. Det ser väl trevligt ut. Sen kan vi... Där. Ta dit kanske. Och så kan vi... Där blir det bra. Hinder 3. Byter vi. Där ska vi sätta den. Och så kan vi ta Unicorns 4. Vi sätter en kombination här. Det blir inte riktigt en kombination för det är för stort avstånd men ändå. En sån tar vi och sen så kan vi gå hit. Och så tar vi... Sånt, alltså jag vet inte. Det. Jag vill ta en sån där kanske. Så. Där. Vänta. Jag tror inte vi använt det förut. Då kan vi gå så och så går vi där. Och så säger vi att det funkar. Okej, så för då blir det så. Och så tänkte jag att man tar den. Chup. Nej, inte alls. Vänta. Backa. Det backar man. Ah! Nej! Åh, typiskt. Vad är det här för någonting? Oj, hjälp. Okej. Vi sätter upp en nytt där då.
4. Och så tar vi väl en sån där. Jag ska försöka ta ungefär vad jag hade innan. Då tar vi en snäddning där. Sen svänger vi hit. Jag försöker komma ihåg det här sen så att jag vet hur jag vill ha min bana. Här har vi satt sån. Sen går vi hit. Den har vi inte haft, ser ut som. Då kan vi ta här. Där kan vi ta den svängen. Ja, det, nej, vänta, vi tar den där istället. Så. Nej. Den har vi nog inte haft. Vi tar den sån. Jag tänker så. Där. Och så får det bli sista hindret. Då tar vi typ den. Okej. Så. Då tänker vi. 1, 2. Och sen tänkte jag... Vänta. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bra. Det är lopp 1, säger vi. Och nu kan jag alltså spela den här banan jag nyss har gjort. Så det här är alltså en sån här liten neat feature som finns. Om jag lyckas med det på 30 sekunder tyder jag starkt på. Ja, det ser ni. Wee! Hoppsan. Bomarna bara flyger. Och jag river allt. Allt verkligen. Oops, vilket håll var det nu jag skulle åt? Det är jag som byggde den, men jag kommer inte ihåg var det ska någonstans. Jag ska hoppa mycket närmare hindret än vad jag tänker, men jag sa nog det sist också. Det känns bekant. Men det kan vi en gång till. Så, silver. Kul. Jag vill göra en gång till. Spela. Men det här, jag tror inte det bara går att göra på 30 sekunder. Faktiskt. Det är för många hinder. Eller är det bara för att jag rev så mycket som inte gick? Ja, ni ser liksom, bara så fort man får in flowet så går det rätt bra det här ändå. Så svårt är det inte. Säger jag och river direkt. Men så det är kanske möjligt att klara det här på en kortare tid. Kan vi prova igen? Jag tror inte jag ska klara det här på en minut nu. Eller jag kanske gör. Ja, precis på håret. Vi provar igen. Kanske går på 30. Så det här är tredje försöket. Och ifall det går åt skogen nu så struntar vi och går vidare i annat. Vi har lite kvar att göra här. Synd att den börjar nedräkningen innan jag har kommit in i första kontrollen. Jag får liksom inte ens en chans att nå startlinjen. Ah, hoppa av för tidigt där. Ja, nu är jag inne i Star Stable-kontroller känner jag. Jag tänker att det är Star Stable, så jag hoppar som att jag skulle hoppa på Star Stable. Kan inte göra det, för då går skogen. Ja, men då har jag förlorat den i alla fall. Så att du ska bara in i mål och så ska vi rida vidare. Men ifall någon annan har spelat kan ni ju prova att bygga min bana och se ifall ni lyckas på 30 sekunder. Det tror jag säkert. Så. Okej, då ska vi vidare. Undrar om man kan hoppa in i banan. Nej, de har satt staket runt om. Det var ju synd. Det ut som en hockeyring. Ja, i alla fall. Då. Jag tror vi vinner på att återvända hem faktiskt. Det går nog fortare då. Än att vi ska rida hela vägen. Känns lite onödigt. Så då ska vi nu åt andra hållet. Det hållet ska vi åt.
Rengör allt bräddedelarna efter ridning. Det är bäst att rengöra med sadeltvål. Om man tar god hand om sakerna så räcker de flera år längre. Jag tror jag pratade om det här. Men jag vet att jag småfnissade lite grann när jag var på ett stall för några veckor sedan. Och en ryttare som rider en häst åt en annan människa där nämnde att grejerna var lite smutsiga efter en annan hade ridit på hästen. Och ägaren blev så här, ja det är hemskt, då håller inte saken överhuvudtaget. Och jag tänkte så här med ett skratt på min, jag vet inte vad det här är för någonting. Ja. På min chef på stallet jag jobbar som har grejer kvar från 60-talet som hon aldrig har skött om någonsin, som fortfarande är jättebra skick, bara en lite dammiga. Och så här, stämmer inte riktigt. Nej. Jag tar inte hand om lädergrejer varje gång efter jag ridit, kan jag säga. Alltså det är ju bra om man gör det, men det är inte som att de pajar direkt. Respekt ska man ha de handskar som hästar. Man ska respektera att det är ett stort djur och vara ansvarsfull i sin hästhantering. Är jag på rätt spår, det är jag. Och visst, jag glömmer bort att så fort som kartan åker upp så stannar hästen. Jag som bara tänker att ja, men det här blir ju bra. Kan jag rida och kolla kartan samtidigt. Får inte multitaska i det här spelet. Spelet tycker att jag är för dum för det här. Var ska man fasta en grimskaft? I grimman. För grimskaftet är repet man använder för att leda hästen med när man leder den i en grimma. Och här är vi tillbaka där vi var sist. Så vi struntar i den där frågan och bara fortsätter ut här. Ska ut och plocka skräp åt den här gubben Remington eller vad han hette. Ska vi se. Här borta har vi lite skräp, ser vi på kartan. Klassiska orangea prickar för att hitta saker. Känner vi igen det någonstans ifrån kanske? Där har vi någonting. Är det en ridbana där framme? Eller är det ett hus? Oops. Här. Pengar! Wow! Tänk vad man hittar ute i skogen. Oops! Jag ska inte grilla dig, Hestis. Förlåt. Grillad häst är inte på menyn idag. Absolut inte. Åh, alltså jag älskar verkligen att man har hinder som går igenom vatten så här. Det känns så, jag vill säga immersive. Vad blir det? Vad heter det på svenska egentligen? Att det liksom känns som att det är en del av världen på ett annat sätt än de man liksom bara placerar ute i skogen. Ingenstans. Solstrålarna tycker jag också är jättehärliga. Jag har inte tänkt på dem förut. Där vi sånt skräp. Och hoppsan. Jag trodde jag behövde klicka på den för att ta upp den där. Ah, skräp! Nej, stopp! Stopp, hästa djuret. Klick! Då ska vi till kusten där nere då. Nu kan vi ha den här spurten så kanske går lite fortare. Oh, fråga! Nästan så jag tycker frågan är roligast i det här spelet. Vanligt skäl till att en häst blir trött på våren, den fäller sin vinterpäls. Och då kan det vara bra att ge hästen B-vitamin så att den lättare sätter den nya pälsen. Vad gör man när man rider på volten? Man rider i en stor cirkel. För att en volt till häst är då man rider i en cirkel. Då gör man en volt. Jag vet att min chef hade historia för några år sedan då. Hon skulle ha ridlektion för några nybörjare och prata om att göra en volt. Och en liten pojke började gråta. För han sa, jag kan inte göra en volt själv, men ska jag kunna göra det med hästen? Och en gullebarn. Stackarn. Jätterädd för honom. Så. Då har vi plockat skräp. Här hittade vi en människa. Då kan jag passa på att mata min häst igen då är här ute. Lustigt att alla NPC-hästar är fuxar. Nåväl, hästen är nöjd. Så vi kanske ska ringa hem igen. För det känns dumt att rida hela vägen dit upp. Då liksom slösa tid nästan. Så, då ska vi gå upp till det här herrgårdsaktiga placet igen.
går jag åt rätt håll nu, ja det gör jag. Svänga hitåt, säger vi. Oh, fråga. Viktigt att man utvecklar en balanserad sits. Stod det att ridning bara handlar om att ha bra balans? Jag läste inte riktigt. För det stämmer ju icke. Ridning handlar ju också om att man ska ha en förståelse för djuret man sitter på. Visst är det bra att ha en balans för att titta kvar, men utan förståelsen för hästen så kommer man aldrig kunna bli en bra ryttare heller. Och vissa människor är ju inte hästmänniskor, och liksom, de kanske tror att de är det. Men det är också att vissa människor lär sig ju aldrig riktigt ha en förståelse för djuret man jobbar med. Och liksom, jag har jobbat på ridskola förr och ju träffat väldigt mycket folk i möten med hästar. Och det finns så många, särskilt vuxna, som säger att de är liksom ridit i 40 år och de kan allting så bra och jada jada. Men egentligen så har de inte känslan för hästen. Så deras sens av att rida ordentligt är typ att hästen travar runt på halvånga tyglar helt i obalans. Och de sitter upp och säger, ja min häst är så duktig och bra och fin. Men det är ju inte riktigt det som är att rida, vilket de flesta av er säkert vet. Utan ridning handlar ju om mer än att bara rida runt i ring. Så nu ska vi prata med Lord Remington. Undrar ifall det är hans fel att det är bara fuxhästar överallt här, för han verkar uppfödning av just fuxar. Ska vi se. Oj, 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 vad mycket skräp du hittade! Fenomenalt arbete måste jag säga. Sådär ja, nu har du mitt officiella tillstånd att låta hästarna beta på min egendom. Jaha, nu går du och talar med Li. Jag tror bestämt att hon väntar på dig. Adjö! Ja, det där jag precis var. Det var ju praktiskt. Men då är det ganska bra att vi byter här för den här gången då. Så ska vi ner dit nästa gång. Så, har du någonting mer att säga? Nej. Tror inte det. Det var väl typ allt som vi hann med den här gången. För vi hade gjort ganska mycket. Mycket fram och tillbaka. Och det här banbyggandet tog lite tid. Så det var det. Hoppas att vi ses nästa gång.